Ted Brithén, stort grattis till storsegern över Örebro 6-1. Vad kan du säga om den här förvandlingen som vi fick se av Rögle till den här matchen? Cam har kommit in med väldigt mycket energi och pushat väldigt mycket på egentligen det som vi har pratat mycket om innan. Visst, vi har ändrat om lite grann och sådana grejer i spelet. Men överlag så är det egentligen att vi börjar vinna lite kamper där ute och verkligen sätter dit dem och straffar dem för deras misstag istället. Och inte några grova individuella misstag, inte fuskande. Vi upplevde en jätteskillnad på läktaren. Hur upplevde ni det på isen? Jo, men vi håller ihop mer. Vi hjälper varandra överallt ute på banan. Och det är någonting som vi har letat efter hela tiden. Men det behövdes väl någon utifrån som kunde komma in och säga det till oss. Så alla kom med på den båten. Och det ser jag bara som positivt. Du, det var länge sedan ni fick segerjubla. Berätta hur det var efteråt inne i omklädningsrummet. Jo, men det är klart det är roligt. Det är roligt att sjunga den där sången som vi alltid har. Så, det har man saknat, så det är skönt att få göra det igen. Allen Bibic sa det här till mig, inte i intervjun, men han sa att ja, nu ska vi hålla i det här också. Han har ju en poäng där. En seger är en seger, jätteviktig. Men det gäller ju att fortsätta med det. Ja, absolut. Och det kommer komma dagar då vi inte gör 3 mål på 10 skott som i första perioden. Och då gäller det verkligen att grinda ut de vinsterna också och hålla tätt bakåt. Det är någonting som vi får sträva åt i framtiden också. Och så tar man det som kommer framåt. Och du får ju säga några ord också, du som har varit med länge. Samuel Jonsson får spela på 6 backar. Melvin Karlsson kommer in och gör sin riktiga SHL-debut och stänker in ert viktiga ledningsmål. Vad säger du om de här killarna som kommer in och ersätter skadade och sjuka spelare? Jo, men det är jätteroligt. Man har ju varit i samma sits som dem när man kom upp som junior också innan. Det är en speciell känsla. Jag kommer ihåg hur nervös jag var när jag skulle spela min första SHL-match. Jag verkligen undrar om det. Och du själv var väldigt nära att få göra ett mål du också. Det var väldigt hårt skott och väldigt mycket klang i stolpen. Men det blev mål i det anfallet. Ja, men jag har väl varit nära många gånger nu tycker jag. Så det, som sagt, har man lägena så brukar det komma in. Jag tror jag hade något skott utanför också, precis utanför. Och någon gång hade pucken kunnat gå igenom i lite powerplay och sådana grejer. Så det är de små marginalerna som gör det, att det studsar med en eller studsar mot en. Men så länge man vinner så har inte jag några problem med det, så kan jag spara de målen till andra matcher då vi behöver. Helt sant. En annan fråga som vi också måste ställa, som vi undrar över. Den symboliska teckningen brukar lagkaptenen komma fram. Det var inte du som klev fram där ikväll, utan Ludvig Rensfeldt. Är du inte lagkapten längre, eller vad har hänt? Nej, Kram har tagit det beslutet att jag inte ska vara lagkapten längre. Jag får acceptera det. Det är ingenting som jag tycker är rätt från min sida. Jag blev väldigt chockad när han sa det. Man är ju lite besviken såklart, men det är så här businessen är också. Och han får ta sina beslut och det är bara för mig att acceptera och fortsätta kriga för laget. För det är det som är viktigast, att vi håller ihop och att vi börjar vinna matcher. Det var Ludvig Rensfeldt som tog den symboliska teckningen. Är det han som är lagkapten eller är det Daniel Widing? Nej, vi ska köra runt på tre assisterande kaptener tills vidare. Tanken. Och Cam vill få bort 3-1 från mig för att jag inte ska känna någon press, utan att jag ska slappna av och spela en bra hockey. Så jag kan till viss del köpa det resonemanget, men det har inte varit någon börda för mig, så det är upp till han. Okej, Ted. Än en gång ändå. Stort grattis till storsegern, för det är det som vi kommer ihåg framförallt från den här kvällen. Tack så mycket.